Mästerkatten i stövlar. En mjölnare dog och lämnade ingenting efter sig till sina tre söner utom sin kvarn, sin åsna och sin katt. De delade snart arvet mellan sig och behövde inte tillkalla notarien eller advokaten, vilkas arvoden genast skulle ha slukat hela arvet. Den äldste sonen fick kvarnen, den andre sonen fick åsnan och den yngste sonen fick ingenting utom mjölnarens katt. Den yngste sonen var inte alls nöjd med sin lott. Mina bröder, sa han, klarar sig gott och väl om de kommer överens om att arbeta tillsammans. Men när jag vill ha ätit upp min katt och gjort en muff av skinnet så kommer jag att dö av svält. Katten hörde detta, men han låtsades inget om. Han sa allvarligt: oroa dig inte, husbon. Allt du behöver göra det är att ge mig en säck och låta göra ett par stövlar åt mig så jag kan gå och jaga bland buskarna. Sen ska du nog få se att du inte har det så illa ställt. Kattens herre fäste sig inte särskilt vid det där, men han hade sett kattens listiga påhitt när det gällde att fånga råttor och möss. Att hänga i fötterna, att gömma sig på golvet och låtsas vara död. Så han gav inte fullständigt upp hoppet om att katten skulle hjälpa honom. När katten väl fått vad han bett om så satt han på sig stövlarna, kastade säcken över axeln, tog snörerna till säcken i framtassarna och gick sin väg till en kaningård där det fanns en massa kaniner. Han stoppade lite kli och svinmolla i sin säck och så la han sig ner och låtsades vara död. Han väntade bara på att en dum ung kanin skulle komma rota i säcken efter mat. Han hade knappt hunnit lägga sig ner förrän knepet lyckades. En dum kanin hoppade ner i säcken och katten drog åt snörerna. Sen dödade han honom utan förbarmande. Förtjust över sin fångst gav han sig av för att träffa kungen och bad om företräde. Han visades in i hans majestäts våning och när han kommit in så bugade han sig djupt för kungen och sa: